Hej, Hans Carstensen heter jag, romanförfattare, romancoach sedan många år tillbaka. Nu ska vi prata om skärvan som ger en världsbild. Som jag varit inne på förut så kan det vara lätt att när man jobbat med mycket förarbete som författare så vill man liksom visa allt det där också för läsaren. Vilket kan få till följd att man överlastar texten med en massa information som läsaren inte behöver. Läsaren vill ju vara medskapande i sin läsning. Läsaren vill sätta ihop saker och ting själv. Läsaren vill vara smart också. Läsaren får ju bilder och vill göra egna bilder av det som händer. Därför är det inte så bra att som Honoré Balzac brukade göra i sina romaner att inleda med flera sidor av miljöbeskrivningar. Nej, det tröttnar dagens läsare på. Karaktärsbeskrivningar, miljöbeskrivningar, ge oss inte allt på en gång. Ge oss en liten skärva. Och utifrån den här skärvan kan vi själva bygga upp sammanhanget. Därför, om till exempel vi ska beskriva en familj som jagar, visa bara jaktskåpet. Låt läsaren sätta ihop resten. Eller om en person har ont om pengar eller rent av är fattig Låt den personen ha skor där ena skosnöret är ersatt med G. Det säger inte allt, men det säger någonting. Naturligtvis så är det här inte matematik. Du kan inte bestämma vad läsaren ska känna eller uppleva eller tänka eller lägga ihop för summa. Vill du det? Ja, då ska du jobba som Honoré Balzac. Trycka ut det på sidorna och trycka ner i läsarens undermedvetna. Nu kommer övning 1 och nu ska du själv få pröva på att bygga tre karaktärer genom att visa upp en detalj från den här karaktären. Ge oss en liten skärva för att visa att en person är alkoholist, psykopat, gillar att plocka lingon. På samma sätt kan du jobba med detaljer eller skärver eller fragment eller vad du vill kalla det för när du ska visa upp en backstory. Om en person har varit med om en bilolycka, kasta in ett fragment från den här bilolyckan, kanske en flashback. Den här personen bara minns något kort utan att vi får allting på en gång. Samma som en backstory för en miljö. Det kanske har varit översvämning i den här staden. Och för att visa det när vi kommer in, när vi får syn på staden första gången så kanske det står 15 kanoter uppställda i centrum. Ja, som du märker så är inte det facit. Det betyder inte exakt att det var ett översvämning, men det ger läsaren en liten tanke. Hm, vad är det som kan ha pågått här? För sen är tekniken att fylla på med skärver, fylla på med fragment, fylla på med detaljer under romanens gång, under berättelsens gång så ger du mer och mer från den här staden, vad som har hänt i den här staden. Eller ger mer och mer om den här bilolyckan. Det kanske inte räcker med de här kanoterna för att vi ska förstå hela stadens struktur eller stadens förhistoria eller få en bild av staden. Så du behöver fylla på med fragment på vägen. Så varje gång det öppnar sig ett tillfälle att ge läsaren en sån där liten detalj. Gör det! Kanske i en dialog. Två personer pratar och den ena personen kliar sig i huvudet och helt plötsligt får vi reda på vilken frisyr den här personen har. Vi kanske är hemma hos någon och vi får reda på att den personen har en skrivmaskin. Vad säger det om den här personen? Nu kör vi övning två. Ge oss en liten skärva som visar att staden är ockuperad av främmande makt. En av landets rikaste städer. En utflyttningsort. Och det här med att ge läsaren information genom fragment eller skärvor, detaljer. Det gäller ju också vanor, karaktärernas vanor. Om en karaktär reser mycket på solsemester. Jag menar, låt berättaren panorera förbi ett skåp där det står 15 tuber med solskyddsmedel. Och nästa gång kanske du kan fylla på med en resebroschyr med att någon pratar om en resa. Ett fragment, en skärva, kan sällan stå på egen hand. Du måste sätta ihop några skärvor för att läsaren ska kunna föreställa sig hela bilden. Ja, då har vi pratat om skärver som speglar en värld. Nästa gång så pratar vi om något annat. Vill du inte missa det så ta, tryck på prenumerera-knappen där. Och lycka till med romanen!